kort och enkelt allihopa. Idag ska vi raida Reggie Steel. Jag hoppas att ni och jag får en shine och en 100%. Gå in och prenumerera, tryck på klockan, lämna en like. Välkomna till ett nytt avsnitt på Johans Pokémon Go. Och Reggie Steel har vi här. Vi har också en Reggie Rock som det är 3 minuter kvar på. Men nu är det fokus på Reggie Steel. På en shiny Reggie Steel. Det hade varit hur trevligt som helst. Så vi hoppar in. Perfekt. Vi är 6 personer där. Vi har ungefär 100 sekunder kvar. Och vi ska komma ihåg att dra på ett lucky egg. Och där har vi lucky egg. Couple of Gamings fina fina bild här. Reggie Steel är sag mot alltså Ground Fire och Fighting. Och Couple of Gaming föredrar mest här. Det är fire-typer, fighting, mest som föreslås. Och det är då Reshiram, det är Lucario, det är Chandelure, det är Dramanitan, det är Conkeldurr och Blaziken. Och sen har vi också Mega och Shadow där nere. Go, go, go! Riktigt nice! Och nu hann jag inte, som vanligt, han inte välja något team. Men jag har en, alltså min Lucky Shiny 100% i Garchomp. Så det är ju hur bra som helst. Och ni kommer kanske ihåg förra avsnittet som jag la ut när man fick ett pris. När man fick en 100% i Ellen Shiny. Christian här har fixat ett pris. Han har gjort ett eget, eller ska vi... Nej. Det är lite hemligt, men om det är någon som får en shiny eller 100%, jag hoppas verkligen jag får det, för jag vill ha priset. Och där är vi halvvägs. Ja, jag tror den är nere. Och nu tog vi ju faktiskt ingen titt här på 100%. Jag vet inte om det är 1398. Massa vänskap. Och tre räcker det här med. Är ni redo om så vill ta en ring? 3, 2, 1 Go! Sani! Nej! En shiny! Jag tror det är 1398, jag är ganska säker på det. Om en! 1387 eller? Ja, det är då riktigt bra, jag tror det är det. Och där börjar min great, det är ju perfekt. En! Och ja, nej, den hoppar ut, det gör ingenting. Vi tar en ny Golden Razz. Och excellent. Vi försöker ta en excellent. Exakt, ja, perfekt, excellent. Vad händer om jag inte får den här? Men jag kommer få den. Om jag inte får den så gör ingenting, men där fick jag den. Måste tro på sig själv, då har man kanske lite mer tur. Och ja, där hade jag tur och skicklet 5 Candy XL. Det gillar vi. 5 Candy XL. Och med Pinehat, då får du dubbel candy. 12, 13, 15. Riktigt nice med lock om du ska ha rätt. Och Focus Blast ska du 140. All right. Tar vi en liten titt här på vad 100% det är. Yes, det är 1398 då för vanliga. Weather Boost är 1748. Så det är, jag fick ganska bra IV. Jag ska ändå vara helt okej med det. Slack of Shiny. Slack of... Nej, Reshiram, och sen har vi bara Machamp. Det här kommer bli riktigt, riktigt nice. Och det gick ju väldigt snabbt förut och det kommer väl gå väldigt snabbt nu med. Min Reshiram är riktigt, riktigt fin. Och vi vill ha en overheat här, riktigt, riktigt bra eldattack. Och där kör vi overheat. Det finns som helst. Och då byter vi nu på dräkterna, så jag vill ha in en av mina Machamp. Kör vi här nu med Dynamic Punch. Ja, vi är supereffektiva. Det är kommentator Johan. Ja, här är kommentator Johan. Nu är den nere som sagt. Det går ju tämligen snabbt och enkelt och sådär och allt det här andra. Kan vi få 15 Rare Candy XL? Lite vänskap där. Om vi får 15 Rare Candy XL, då 3 Rare Candy. Inte Rare Candy XL, alltså Rare Candy. Ja, jag är ju redo på en ring. 17 bollar, är någon redo? 5, 4, 3, 2, 1, go! Tyvärr. 1398. 98. Kolla den här då. 1389. Och jag fick 1375, vilket jag är jättenöjd med. Great, perfekt. 1374. Vi fick nästan samma alltså. Johan. Den hoppar ur. En till great, jag hoppas på en excellent där, men jag var väl lite långsam antagligen och där hoppar den ur. Kör vi en, Bobbi, ska vi köra en vanlig pineapp nu?
Vad fick du Hugo? 14, 14, 14 eller? Yes, yes jag fick den. Jag fick min superbra. Där får vi en attack. Nu vill du ha en excellent. Nej, Pokédexen. Ja, ser ni det? Ny Pokédexen, ser ni det? 100% i CP. Åh, nästan excellent. Har vi någon som fick shiny här? Där får vi excellent. Och det är en nu som har fått en shiny. Det betyder att då kanske den kommer få Christians pris. Alltså, det här blir väldigt, väldigt spännande. Där får vi ju våran. Hoppas vi kan få 15 i attack. 3 candy excel, det tackar vi väldigt, väldigt mycket för. Och där trycker vi. Och 14, 15, 11, 3 stjärnor. Går ju lite snabbt här. Vad har vi? Vi har 2 spoink. Kom igen. Ingen shiny. Nästa spoink. Ja, det här är så fint. Det här ska vi ta en titt på här. Det här ska vi ta en titt på. Oj, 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 oj. Frey har ju fått shiny Reggie Steel. Det är supereffektiv här med Entei. Dock inte min 100% i Entei, men min Entei som är väldigt, väldigt bra. Jag tror det är 96%. Och där är Reggie Steel ute. Och jag vill ha en shiny nu. Alltså helst en shiny, men 100% är ju också nice. Och Christians pris här, alltså vi kommer köra alla raids. Så de som har fått shiny och 100% är det de som kommer vara med i liksom. Och chans att vinna det här priset. 3 rare candy. Är ni redo? 15 bollar. 5, 4, 3, 2, 1, go! Nej, jag fick inte shiny. Synd, jag fick inte råd. Nej. Vad är 100% i CP:et? Vad är det här? 13,98 är 100%. 13,58, jag tycker ändå får väldigt bra IV. Kolla här nu. Kolla. Excellent, det är sånt fin, så fin träff alltså. Och en. Och 2, men jag vet att jag får den. Jag kan bara lägga ner telefonen, jag vet att jag får den. Kolla. Ja, jag sa det, jag visste jag skulle få den. Va, fick den? Ja. Ni såg väl inte det i kameran, men jag la ner min telefon så här. Det var det jag försökte visa. Jag tror inte det. Kom med i bild. 3 och 3 av Candy och Candy XL. Det tackar vi för. Får den på första bollen. Alltså det är... Det är orättvist. Ja, jag tycker det var rättvist för mig i alla fall så. 11, 13 och 15. 3 stjärnor. Och vi har 11 Candy XL. Där det tackar vi för. Ingen Pokémon i närheten. 12 kilometer ägg. 12 kilometer! Ja, vad tycker man om det? Den är väl, ja, den är väl snart ner. Och vi har ju kört här upp och ner. Alltså, det här kommer ge en shiny tur. Helt klart. 100% är 13,98. Ser du candy? Vi gav ingen tur med upp och ner här. Men så är det, så är det. Är folk redo då? 16 bollar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Snälla, snälla. Ja! Oj, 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 oj. En till som fick en shiny. Vad roligt. Där borta, där borta, där borta. Och nu ska vi kasta upp och ner det här. Ja, det ska bli omöjligt. Nej! Och där får vi en great med upp och nerkast. Det här är otroligt. Kolla, jag kör upp och ner. Kom igen, kom igen. Nej, vad nära, vad nära, vad nära, vad nära, vad nära, vad nära. Åh, en shiny chance med flower crown. Det är ju nice. Det är ju riktigt, riktigt nice. Vi ska se, vi måste lägga ner telefonen. Vi måste fortsätta kasta upp och ner. För att det kommer ge mig någon tur. Där får vi great, där får vi great. Kom igen, kom igen. Great. Nej! Nu då, nu då. Nej, nästan excellent. Lite, lite lägre för att få excellent. En. Två. Nej! Nej, nästan excellent. Börja närma sig, men... Nähe. Åh, där jag excellent upp och ner. Excellent upp och ner. Nu, kom igen. Nähe. Nej, det var ingen bra träff. Men ett dåligt kast. Det är ett dåligt. Nej, det var ingen bra kast den gången. Du måste vara beredd. Upp och ner kasten är svåra här. Frågan om jag ska byta tillbaka till de vanliga kasten. Nej, det behöver jag inte, för jag får den upp och ner. Underbart. Ska vi fortsätta köra upp och ner? 3 candy XL. Vi kollar IV:et. Kom igen. IV:et upp och ner. 10, 12, 11 här. Ja, nu måste vi vända tillbaka den här. Men ja, det är inte det bästa. Har vi någonting här i närheten? Ingenting, så vi ska ta en titt om vi ska köra en remote. Och jag vill också göra ett byte. Registeel är nere där. Shiny ring, sista. Ja, shiny ring nu.
Nu måste jag få Shiny eller 100% så att jag har chans att komma med i Christians tävling här i finalen. Och 6 rare candy och där hoppar vi där. 16 bollar. 5, 4, 3, 2, 1, go! Nej! Inte Shiny och inte 100% i. Men. Hello. Excellent i alla fall, det gillar vi. Vi ska se om vi får den först. Nej! Hoppa den! Attackera den! Excellent, excellent, excellent. En skak och två, skak och tre. Och där får vi den inte. Ja, vi fick den. Helt underbart, var faktiskt på ett excellent kast. Ni får tro mig eller inte, men det var faktiskt ett excellent, excellent kast. 3 candy XL och 3 vanliga candy. Och vi belönas med, som sagt, 13,67, helt okej. 14, 10, 12. Så är en Vigoroth. Va? En Vigoroth? Ja, men den hoppar jag ur från. Bara för att kolla Slack Off Shiny. Och tyvärr inte och Wiggeroffen. Den måste vi ju ta och fånga nu, för den här är ganska nice i Great League. Så vi tar den med en Great Ball och bara hoppas att vi kan få den. Nu gäller det här, det är två stycken som har fått Shiny och de nu ska köra sten, sax, påse till ett. Och den som vinner kommer få priset av Christian. Sten, sax, påse. Och där har vi en vinnare här. Det här är så spännande, så spännande, så spännande. Och Christian här, nu är det frågan här vad som händer. Han ska hämta någonting här. Det är mycket, mycket spännande. Och där är det. Det är ett Pokémon-paket med Pokémon-kort som Christian alltså har gjort på egen hand. Så det är riktigt, riktigt kul. Och grattis till dig, vad är det du heter? Ja, grattis då till Edvin för det. Och han kanske vill öppna det nu eller så sparar han det, det får vi se. Först och främst vill jag bara tacka Christian så mycket för den här tävlingen som han gjorde när man vann ett egengjort boosterpaket. Och nu ska vi köra ett byte Mewtwo mot Registeel. Jag kommer få Registeel och Christian kommer få en Mewtwo. Och vi ska try. Är det det? Lucky trade, please. Åh, 4-11, 6 kanske jag fick på sin mute. Det var synd, det var synd. Jag tänkte att det skulle ge någon tur här och filma båda våra skärmar. Nu ska vi faktiskt se. 0 stjärnor, 10, 7, 4. Men tack för bytet. Då är det dags här, det är Registeel mot Registeel. Och det är alltid det här, det är aldrig synk alltså. Det jag menar då är att det är alltid en som är före. Kom igen nu, jag hoppas ni kan få Lucky. Nej! Så är det ibland. Hej då! Ingen shiny, ingen 100%. Så är det, jag hoppas däremot att ni har fått det. Om ni gillar detta, lämna en like. Varför inte? Gå in och prenumerera, tryck på klockan, den har ni där. Följ mig på Instagram och TikTok. Instagram, senaste nyheterna. Och TikTok kan jag faktiskt ärligt talat säga, lägger inte upp så mycket just nu. Men jag har lite Pokémon-klipp där, så gå in och kolla det. Och desto mer som tittar, kanske jag blir mer taggad på att lägga ut mer på TikTok. Det kommer jag ju bli. Ni är bäst, ni är underbara. Ni är det. Ni är bäst. Hej då!